Okej, hörni. Då ska vi titta på de första grunderna som man behöver för att kunna utöva sporten bowling. Och det första man behöver då är naturligtvis ett sånt här, ett bowlingklot. Och det finns det i alla bowlinghallar att låna, så man behöver inte ha ett eget i början. Och man kan börja med att titta på det här, den här siffran som står här. Den symboliserar alltså vikten på klotet, och det är inte i kilo utan det är i pund. Så att i kilomässigt så blir det lite mindre än hälften. Så 12 pund som det här väger ligger ungefär runt 5 kilo. De fingrarna som man då använder när man bowlar är långfingret och ringfingret. Så det man gör är helt enkelt att placera dem där i fingerhålen. Och sen fyller man då på med tummen i tumhålet. Och här vill man också känna att det ska sitta någorlunda tight, så man inte får nypa allt för hårt för att hålla klotet. Men samtidigt ska det inte sitta så pass tight så att man riskerar att fastna liksom. När man ska börja för att slå ett bowlingslag så börjar man i någonting som kallas för en startposition. Så man tar helt enkelt klotet med de fingrarna som vi pratade om tidigare. Och placerar det någonstans i midjehöjd på ett bekvämt sätt. På sidan av kroppen sådär. Man vänsterhänt, givetvis på vänster sida. Är man högerhänt, naturligtvis på andra sidan. Okej, hörni, då har vi letat oss fram till ansatsen, och det är alltså här man ska påbörja sitt bowlingslag. Att hålla sig någonstans runt de främre prickarna här på ansatsen brukar vara en ganska bra början. Så som vi pratade om, placera in fingerhålen, placera in tummen och ställer en ganska komfortabel position. Så vill vi börja med samma ben som vi har klotet i den handen. Så jag som är vänsterhänt alltså börjar med vänster fot. Och ni som är högerhänta kommer alltså börja med höger fot när ni skjuter ut klotet. Och när ni har ställt er i den position är att ni ska börja med samma fot som ni håller klotet i. Och även skjuta ut klotet samtidigt. Det här kallas för övertrampslinjen. Och det gör det helt enkelt för att man inte ska kliva över den. När man då kommer fram kan vi titta lite mer på slutpositionen. Som att jag är vänsterhänt kommer jag fram på höger ben. Och det jag då vill göra här när jag kommer fram är att känna att jag har lite böjt ben. Så att jag känner att ja, men här någonstans har jag ganska bra balans. Inte för mycket så att vi kommer för djupt, men inte heller rakt, för att då är det ganska lätt och man är inte speciellt stabil där helt enkelt. Man får plats att svinga klotet och samtidigt ha ganska bra balans. Så det vi ska göra nu är helt enkelt att vi sätter ihop allting och så testar vi att slå ett slag. Snyggt! Yes, hörni, då har vi alltså genomfört vårt första bowlingslag. Och bowling är ju en precisionssport. Det handlar om att pricka där man siktar. Först slår ni alla 10 käglar på så få slag som möjligt, gärna ett. Om ni tittar ut i banan här så ser ni att det finns 7 stycken pilar närmare än halvvägs. Och de brukar vi ofta använda oss av när vi siktar. Men hur vet man vart klotet tar vägen innan det är färdigt? Jo, det beror givetvis på vart man ställer sig någonstans. Utsidan, vid pricken som är i mitten på ansatsen, så använder jag det som utgångsläge. Och tanken är ju då att klotet ska pricka det som kallas för strikefickan. Och det är alltså lite på sidan av käglan som står längst fram. I mitt fall till vänster, i ert fall till höger. Nyckeln för att skruva är att sätta snurr på bowlingklotet. Det är det som kommer göra att klotet byter riktning och svänger. Så i släppet så vill jag att tummen går ut först och att fingrarna kommer senare. Och det jag sedan gör då är att vrida över med fingrarna den här vägen för att få klotet att börja snurra, och det är också det som kommer göra att det börjar skruva. Och jag vill komma gärna den här vägen. Och så ut med tummen och vrida över med fingrarna. Så ser ni att klotet börjar snurra. På det där sättet, ja. Kolla! På väg mot rännan, men den skruvar upp just för att du fick till den här tekniken. Nu har vi gått igenom de stora grunderna för att slå ett vanligt traditionellt bowlingslag.
Men den senaste tiden så har det faktiskt kommit fram en annan teknik också, som framförallt gör det här sista vi tränade på att skruva ännu enklare. Skillnaden som man gör då, när man tar klotet, är att man sätter i fingrarna precis som vanligt, men man sätter inte i tummen, utan lägger den bara på sidan så här. Och ska man göra det och svinga som vanligt, det går, men det kommer bli ganska svårt att hålla klotet. Så vad man gör då är helt enkelt att man tar hjälp av den andra handen och placerar den här på sidan om. Sen är det egentligen inte mycket som skiljer mot från ett vanligt bowlingslag, förutom att den andra handen följer med hela vägen för att hålla klotet på plats. Och när vi sen kommer i slutpositionen och ska släppa, så åker den handen av, så vi släpper med en hand ändå. Klotet svingar precis på sidan om det, precis på det sättet, och så låter du handen komma av. Så, kolla! Se direkt, det blir mer rotationer och mer skruv. Bra! Då har vi gått igenom alla grunder som man behöver veta för att kunna börja bobla. Så då är det bara att slå igång en serie och köra.